Nu hittar abborrarna. Fluga. Jag har inte sett den riktigt storleken än. Känns fint. Helt okej. Hej då. Timma är med. Fina de är. Det är väl lite galen så. Jag tycker det är roligt fiska bara. Ska ha den där kilosabborren. Och fluga. Finns här. Jag har sett dem. Jag har sett några riktiga jävla trästockar simma förbi under. I stimmen här. Fan, hur lugnar den ner sig? Här är de. Här är de. Jag såg 1, 2, 3, 4. Här är de. De simmar under mig. Jag ser ingen av dem där riktigt större. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Vilket stim. Oh. Oj. Jag hugger det snart. Ja. Det gjorde det. Oj, vilken öring som hoppar där inne då. Fan, de är så starka. Oh. Alltså allvarligt. Aldrig fan, det är abborre på steroider det här. Det är helt orörd miljö här uppe. De får husera hur de vill. Ingen nätning, bara vanligt fiske. De har jävligt mycket mat. Fritt upp i ån, simma hur de vill. Men de är så starka. Jag har aldrig varit. De är säkert upp i ån och far. Och blir stark på muskler. Men fan, och det här ska ramla ur då. Jävla säte. Thank you.
väger inte den här. Inte alls det. Ja, inte fel håll. Oh, en abborre som hoppar. Såg ni det? Åh, nu gick han ner borta. Jag har aldrig sett en abborre som hoppar förut. En av de lite mindre.